upp på scenen nu för fan! Upp på scenen nu! Och inte för många, för det fick ju skit för förra gången. Men nu får vi inte skit för denna gång. Det här är vår sista låt och vi ber dem bara, det är det enda vi ber dem. Att göra som de kommer göra nu. Var riktigt jävliga mot varandra och slåss nu. För den här låten handlar om aggressioner. Släpp ut det nu för fan. Nu, sista gången för ikväll. Annoying! Yeah.
jävligt kul. Vi säljer skivor där om ni ger oss 10 minuter. Vi säljer skivor där. Vi kan bli. Hej då. Upp. Vi spelar på Sticky om 10 dagar. Tack. Och nu är det utlottning av gitarr och samt fotboll. Vi spelar på Sticky alla dagar.